Hon borde bara få reda på vad hon ska göra. Har du rätt? Så ja. Oj. Det var nog för korta mallen kanske. Hon behöver mer spår eller mer fart. Ja. Det har varit fina stått här sista svängen. Mm. Och de behöver lite fortare, snabbare på henne sen. Har jag aldrig varit. Där behöver hon något. Så ja. Frida måste springa. Ja, det bästa är att springa. Han är övervuxen. Tanken är att jag ska ha en till västen och min mamma ska kunna rida ett sommar.